God morgon och välkomna. I denna videon ska vi köra Kung Lord Cave. Jag har köpt en biljett för 100 spänn. Jag tror man ska åka båt här. Boat ticket har jag köpt för 200 spänn. Eller ja, för 200 000 kip. Ungefär 100 kronor. Så nu blir det cave-utforskning igen på kanalen. Får se hur det går. Man ska åka båt, men man var tvungen att vara 2 eller 3. Så jag kommer få gå in här. Kommer få vänta på folk som kommer. Men förmodligen kommer det komma. Får vi hoppas på att det är lite populärt. Om man inte får överstå och vänta hur länge som helst. Men nu kör vi Kung Lord Cave eller vad. Ska komma mer folk. Kanske 30 minuter. Eller så. Men nu är vi i alla fall. Någonstans nu är vi utanför Kung Lord Cave. Hoppas det kommer folk snart då. Så man kommer in i grottan. Det ska vara en höjdpunkt att åka båt in i grottan. Här kan man bada också tror jag. Det är som bara här. Härifrån åker man. Kanske de båtarna där nere. Som man åker. Ska man in där antar jag. Ja, men vi sitter väl och väntar här. Jag ska se om man kan gå och köpa något att dricka. Tubing ticket. Man kan tuba här också. Verkar det som. Men det var ingen fart här så det blir seg tubing. Ja, då har jag suttit där och väntat. En halvtimme, 40 minuter. Bara ska komma annat folk som ska åka på turen. Först kom det 9 stycken fransmän. Och de ville ju verkligen inte ha en extra person med. De var ju kompisar, de skulle åka med kompisar. Men nu verkar det som, jag tror det är andra fransmän som också. Som de kunde acceptera att det är en utomstående. Det här är nackdelen när man reser själv. Det är den första gången jag känner att det har varit en nackdel att resa själv. Ja, men nu kör vi. Kung Lord Cave. Vi kommer inte se ett skit här, men det är mörkt. Här är pannlampan, ser ni båten där. Där har vi
kaptenen av kanoten. Nu kör vi. Det är nog ljusare. Då är vi inne i en väldigt stor grotta igen. Jag fick åka själv nu, så jag vet inte vad de bråkade om, varför jag skulle vänta på mer folk. Kanske att man inte ska åka helt själv. Men nu är vi i väldigt stor grotta. Kul, nu jag är här när jag publicerar videosen i Hang Eng Cave i Vietnam. Jag är ju i en grotta igen. Ja. Maffigt är det. Här kommer folket som ville vara för sig själva. De vill inte åka med. De vill inte ha med en sönder. De vill vara sina egna. Men jäklar, det är maffigt här också. Jag vet inte. Hangen var ju... Efter att man sov i Hangen-grottan. Den här grottan, jag tror... De här, ja... Formationerna, om man kallar det. Är ju häftigare här. Ja. Ska väl gå upp och ta lite bilder också. För Instagram. Det var häftigt. Än en grotta. Det här var ju höjdpunkten. Jag pratade om den här loopen förut. Taket-loopen eller något sånt där. Då är det här en av höjdpunkterna på den här loopen. Man åker runt ett område i typ 40 eller 50 mil. Och jag har varit kluven om jag ska göra den eller inte. Men nu är jag ju en av höjdpunkterna. Så kanske skiter i den loopen. Ja, maffigt. Ja, då ska vi väl ta tillbaka till båten här. Och den här båtturen är
Jag vet inte hur lång tid den tar. En timme tror jag de säger. Men man åker båt till den här grottan. I 7,5 kilometer. Och jag betalar 100 kronor som sagt. Och. Nice. Oj, nu tänder de här också. Yay! Kaptenen går nu. Lär per kala. Hon lör. Mot nästa stopp. Vad det nu blir. In i dimman, in i mörkret verkar det som här. Ja, men häftigt. Kan jag rekommendera om ni är i Laos. Hong Loa. Thank you.